Men vad är det du vet? Ja då. Jag måste ha sett. Vi har det som du. De är duktiga fotbollarna. Ja. De har ju ett helt annat spel. Snabba som den här. Ja. Kika jag. Nej, men vad drar han då? Oj. Men det gjorde ju många.
Thank you.
Olivera, ¿cómo es el tiempo? ¿Me amaro vos? ¿Así? ¿Un cierto? ¿Sí, de entrada? Thank you.